Idag har jag stämt träff med en av världens bästa bordtennisspelare. Det ska bli en fröjd att få prata med honom och kanske få lira lite också. Alltså jag har ju spelat lite pingis när jag var väldigt ung. Säg att det var 45 år sedan. Det var ett tag sedan. Men jag hoppas ändå kunna få till någon utmaning och få någon boll i alla fall. Han ska vara här redan någonstans. Tja! Tjena! Välkommen! Är det bra, Kalle? Nej, nu är jag laddad. Okay. Det var ju ett tag sedan jag spelade pingis. Ja. Jag vill ändå säga det. Ja. Och när jag säger ett tag sedan så tror jag nu att det är drygt 40 år sedan. Okej. Okay. Ja, det alltså, har ju förändrats lite grann. Ja, men vi spelar mycket på fritidsgården. Det tror jag inte man gör nu. Nej, tyvärr. Det har nog blivit lite mindre sånt. Ja. Ja, det blir intressant. Men är du en gammal fritidsgårdsspelare? Ja, självklart. Man börjar ju där. Ja. Lite så. Men nu har man gått vidare till lite annat kan man väl säga. Har du laddat nu för det här då? För att det här känns ju lite halvviktigt. Ja, verkligen. Nej, jag är ju i toppform. Jag har ju så här tagit lugnt. Bara tränat ett pass igår. Och så inte bara förlorat en enda ligamatch på hela säsongen. Ja, det stämmer. Men nu. Men nu kommer det. Nu kommer första förlusten. Nu kommer första förlusten. Vi behöver ju drack. Jag ser att du har förberett här. Och jag hade ju då hoppats lite att jag skulle få... För ett av de här ska jag förlåna. Ja, det är korrekt. Att jag skulle förlåna... Truls superracket, det sexkantiga. Mm. Det är ju speciellt, det är ju inte så det ser ut på fritidsgården för dig för 40 år sedan antar jag. Nej. Då hade man Hassel säga fem stjärnor om man var bra. Men det är också bra, det är också bra. Ja. Men det här är nya grejer. Så det är, jag började spela med detta en månad innan VM och det passade mig perfekt. Gick ju bra. Ja, det gick ju väldigt bra. Så det är drack som passar mig bra, det är väldigt snabbt. Men vad är poängen med att det inte är runt? Är det bara för att ni ska sälja många eller för att det blir bättre? Ja, men de har ju tänkt till lite här. Det ska bli 11% större här på den här ytan som man vill träffa då, sweet spot area som man kallar den. Och sen så har de ju sänkt lite av det här, det är 2%. Så de har gjort det större här och lite mindre här nere för att det är här man ska träffa liksom. Och sen eftersom det är kanter här så kan man komma ner lite längre. När man ska in på korta bollar så kan man komma in lite längre eftersom det är lite mer yta där. Så de har tänkt till ordentligt. Aha, så du menar att där, ja. Men, ja, det är ju sånt som vi amatörer tänker på, att man ska komma ner lite. Ja, exakt. Där på korta bollar. Exakt. Ja. Så de har tänkt till. De har inte bara gjort... Men vad tänkte du när du såg det första gången då? Första gången tänkte jag att det är ju vansinne liksom. Det gjorde jag, det ska jag vara ärlig att säga. Och det tror jag många tänkte också när de såg det första gången. Men om man ger en chans, om man lyssnar på fördelarna och testar racket så känner man att det är väldigt, väldigt bra. Men det ser ju konstigt ut och ett rack får ju tydligen vara hur stort man vill. Så de har tänkt igenom detta. Vad sa du, ett rack får lov att vara? Ja, du får ha en liksom en... stegpanna liksom? Jajamän. Ännu större om det är en pizzaspad. Finns det inga regler? Nej, tydligen inte. De har bara gjort det här runda racket för att det ska vara optimalt för pingis. Men det får se hur du vill. Men skulle det inte vara bättre om det var större då? Nej, det skulle vara tyngre och man skulle få jobba mer så här i snabba bollar. Så jag tror de har gjort det optimalt för att det ska vara så runt. Men... Jag känner att om det är större så skulle man ha större träffmöjlighet. Ja, men du blir nog lite långsammare i arm och handled och sådär. Jag trodde absolut att det fanns regler för... Ja, det tror jag med. Men när Stiga sa att det inte fanns det så blev jag också väldigt förvånad. Du, nu är det ju så att det här, om vi bara räcker att jag tror att det räcker med så här så ser man att det här är liksom inte ett turistrack direkt. Nej. Det här är ingenting som du rekommenderar att vi nästan nybörjare ska lira med, va? Alltså, skulle jag ju kunna rekommendera, men då måste ni ha vetskapen om att det kommer gå väldigt, väldigt fort i början. Ja. Men för om du hade gjort så som du gjorde nu med ett nybörjarakt, då hade du ju fått stå så här och kicka upp det. Men nu behöver du nästan bara stå minirörelse. Så nu rör jag i stort sett inte. Nej. Eftersom du får så mycket hjälp, eftersom det är snabbt och gummit är bra och sådär, så behöver du inte göra så mycket själv. Vad är det för skillnad på den och den sidan? Ingen skillnad. På mitt rack är det ingen skillnad. Det är samma gummi på båda. Varför får du inte samma färg på bägge sidorna? Det får man tyvärr inte. Innan hade man det och då kunde man så här switcha så att ett var nabbrack eller bitten var så kunde man lura motståndarna. Jag tyckte det var kul. Stellan Bengtsson nu när jag hade på VM, han sa ju alltid att han mötte motståndare som hade olika och så tvillade han och så skulle de lura motståndarna. Och det jag tycker är kul med pingis att man ska lura motståndarna med skruv och basering och allt sånt där. Så jag tycker det är lite tråkigt. Så nu är allting lite simplare i pingisen.
Index. Ska vi bara bolla lite? Ja, du får ge mig lite tips här nu. Om ett tips är ju såklart att jag inte ska... Jag ska inte dra till, va? Nej, du får ta det lugnt där. Så kan räcka, va? Sen har du lite paddelteknik i det. Det ser lite skär och sådär. Och det kan vara bra med de här racken faktiskt. Jag tror att jag vågar dra till. Nej. Ja, det är fint. Du ska ju spela långsamt här och sen bara försöka hitta feelingen först. Jag tror jag är deffare. Ja, du är lite deff faktiskt. Jo, men jag känner ju jättemycket för Binsen. Det har ju betytt allt för mig. Jag har träffat alla mina kompisar inom pingisen. Jag har fått resa hela världen runt och sett platser som jag aldrig skulle få se. Liksom. Träffat massa kompisar från andra länder och lärt mig deras kultur och allt om det. Så det har betytt hur mycket som helst verkligen. Jag tycker den kommer upp igen, sporten. Den har ju varit där nere ett tag och inte synts så mycket i medier och sådär. Vi har inte haft så jätteframgångsrika resultat och det är ju väldigt svårt att få de resultaten igen som man hade på den tiden. Men jag tycker vi kommer igång igen. Vi har, nu för tiden tar vi medaljer nästan varje mästerskap vi har varit med i, någon av oss i alla fall. Vi har ju ett väldigt starkt lag nu. Senast nu blev jag femma i världen på rankingen och Anton och Christian 15 och 16. Så det är ju länge sedan vi hade ett så bra lag, vilket är jättekul. Så jag tycker det kommer upp igen och sen kommer det bli jättesvårt att vara där uppe igen där vi var en gång tidigare. Men jag hoppas att vi kommer dit. När du började spela pingis som lite jätteung, vad hade du, minns du vad du hade för rack då? Liksom? Då hade jag ett sånt nybörjarrack till en början. Ja. Sen så levde jag väl upp det ganska fort med, inte något sånt här snabbt rack, men något i denna stilen liksom. Sen har jag alltid spelat med snabbt rack, så det här är liksom det snabbaste racket du kan spela med. Så jag tror, där, jag skulle ut så. Syka ner mig med snack och vinklar. Fick man lite rörelse på en väg. Ja, det är svårt. Jag tränar oftast två pass per dag, måndag till fredag. Sen är det lite mindre på helgen, men där försöker man i alla fall klämma in två pass och kanske något fys. Alltså, normalt sett måndag till fredag så är det ju två pass vid bordet och då är det ju 2,5 timmar, 3 timmar man står och kör där vid bordet med någon eller med sin tränare då. Sen utöver det så är det är inte för mycket fys i pingis. Man vill inte bli för stor, man vill vara smidig och explosiv. Så det kör man väl 2-3 gånger i veckan. Du är ju deff, det ser man. Ja. Ja, men bra då. Imponerande. Ja, okej, vi ska ha en utmaning här, tänkte jag. Det är dags för Truls att förlora sin första match i år. Men då fattar ju ni också att det går ju inte att vi... Nu är inte van vid det här racket, menar jag. Så att då går det ju inte att han spelar med samma rack som han är van vid. Utan då tänkte jag om du kan spela med vänster hand eller? Ja, jag tror jag tar mobilen. Funkar det eller? Ska du ringa någon? Spela lite, tänkte jag. Eller tror du det blir för lätt? Men då ska du spela med en mobilen? Ja, jag tänkte det. Det är ju sjukt förnedrande. Jag tror det. Men det här är ju stor mobil. Kommer du att... Okej. Okay. Den är ju stor mobil. Ja, jag vet. Och den är redan sprucken, så det är jättekul. Ja. Och du har inte myglat med någon sorts minigummi på den här nu? Nej, jag har inte. Den är clean. Men då tänker jag att vi spelar... På min tid spelar han till 21, men min spelar till 11. Och jag servar. Du servar hela tiden? Ja. Ja. Ja, men det blir enklast för fotografen. Okej. Okej, då blir det redo. Vi kör till 11, jag servar hela tiden. Och jag spelar med mobil. Då pressar den ju på dig. Ja, men du är tvåa i världen. Ja, ja, det är jag sant. Jag spelar senast för 40 år sedan. Ja, men 50-50 då. Ja, okej. En bomb. Jag tar till helvete kan du göra. Det är för mycket skruv där. Ja. Vad är det för mobil? Pingisanpassad. Jag ändrar min målsättning nu. Min målsättning nu är att ta en poäng. Okej. Snyggt.
Hur går han då? Jag ska köra min deppstil. Ja. Du smashar också. 06. Vi kommer att ta om allt. Ja. Oh. Där spelar jag faktiskt riktigt bra. Vad har vi nu? 8-0. Oh. Ah! Trodde jag hade det. Men bara söva. Ja, det var det faktiskt. Det var en bra länk. Oh. Ska jag hissa. 10. 10 nån. Nu får vi chansen. Ah, snyggt! Ja! Han är snyggt! Ah. Smart. Det är som i paddel. Man slår på musorna. Okej, nu är vägen. Har du tagit upp ett 10 till seger? Ja, det har jag gjort någon gång. Men det är svårt. Oddsen är inte på din sida nu. Det är smart också. Ja, bra. Jag ser. Ja, bra. 3-10. Ja. Jag tror du hade svårt för den här okay. Luriga. Ja. Attack på förhandssidan. Ja, förhanden spelar bra där. Det bär mig emot lite va, men all right. 11-3. Och jag är ganska nöjd. Jag tog 3 bollar i rad. Mm. Ja, det var snyggt. Mm, tack. Ja, du spelar ju trots allt med... med din mobil. Ja, den var, men jag är bra med mobilen, så ja. det är ingen fara. Ett SM i mobilpingis, hur långt hade du tagit det där tror du? Oh, det hade varit väldigt kul att spela. Ja. Det bra. Kanske jag och Gio i final, jag vet att han är bra också. Jaså, ja. Och det kan vara någonting. Vi ska till Eslöv. Mm. Det ska målas. Ja. Är du redo? Ja, verkligen. Susi möter upp där. Ja. Och jag hoppas att du åtminstone får göra någonting. Ja, något penseldrag också. Ja, lite hjälp måste man ju kunna bidra med, tänker jag. Ja, eller så får du koka kaffe. Ja, något sånt kanske. Bjuder på fika. Ja. Så jag ska försöka göra någonting eller vad. Ja, lycka till med det. Det kommer säkert att bli kanonfint. Tack så mycket. Grymt att få lira lite pingis med dig. Vi gör så. Tack så mycket. Tack så mycket. Och jag kommer leva på de här 3 poängen. Ja, det var ju 3 rad, så det är snyggt. 3 rad, ja. Mm. Ja, då är vi i Eslöv och vi ska träffa Truls Mörregård som är med i Team Technos. Och vi ska hjälpa honom i hans rum där uppe i hans lägenhet. Tjena! Tjena, välkommen till Eslöv! Tack! Kul att se dig! Ja, kul att höra. Jaha, du ville ha hjälp med något? Ja, jag vill gärna ha hjälp att måla om min nya lägenhet här. Åh, oh, vad härligt! Ska flytta in. Vad härligt! Ja, det är klart att vi ska hjälpa dig med det. Härligt. Vi går upp på en gång. Då var teckningen klar. Golvet är täckt helt och hållet här. Så det inte kommer några stänk på golvet när vi rullar väggarna. Nu är det ju så att Truls har ju en massa möbler. Det här är ju en etta. Så man är svårt att liksom lägga möblerna någon annanstans. Och då är det likadant här. Viktigt att du täcker in. Här använder vi inte papper. Vi använder plast eller folie eller någonting sånt här. Det finns även tyg man kan använda. Men här kör vi med plast. Och med att vi inte ska måla taket här så behöver vi inte täcka uppe på. Men det viktiga är att man täcker här på, för när man rullar så stänker det från rullen. Så där, nu har vi en liten mumie för Truls möbler. Så nu är det bara att dra fram färgburken och penslar och rullar och börja rulla väggar. Vi behöver en rulle och en bygel. Och så behöver vi såklart en pensel.
Innan du börjar använda en sån här så ska du blöta den i vatten. Att man bara drar av den lite grann så här, för det kan finnas att det kommer lossna lite ludd ifrån den, och det vill vi inte ha på den nymålade väggen. Skulle det komma några ludd, då tar man ett sandpapper bara lite lätt och drar bort det. Det är också en del investerad grej, ett skaft att använda. När man jobbar så slipper man stå så här. Det går väldigt enkelt att bara stå så här, spara på kroppen. Kulören som Truls har valt heter Telmark. Jag vet inte varför han har valt den. Han kanske tänker på att han ska få den på väggarna, känna sig, komma ner i varv när han kommer hem. Och det som är bra med den här, det heter Biora R. Och den är luftrenande. Och det är bra att ha i alla rum, utrymmen där man vistas. För det renar luften. Ungefär samma sak som man kan köpa vissa blommor som är renande. Så det här kommer bli jättebra för honom när han kommer hem och ska vila och återhämta sig under sina träningar och matcher och OS och VM och EM och allt vad det är. En liten grå nyans här. Det här kommer bli väldigt, väldigt fint för Truls. Lite fin inredning sen så. Tryck aldrig ner hela rullen i burken, utan rulla burken, eller rullen i burken på det här viset. Då får ni lagom mycket färg på och inte så mycket stänk. Så. Så med lätta drag, tryck inte på för hårt. Låt rullen göra jobbet. Ni bara håller i skaftet upp och ner. Där! Då var det klart hos Truls. Hoppas han blir glad när han kommer hem nu då. Får en överraskning. Då är det bara avteckning som är kvar. Och sen är det att städa. Tjena! Tjena! Välkommen hem! Stort tack! Jag är riktigt spänd på att se hur det blir. Det är det! Ja. Varsågod! Tackar! Oj. Tycker du att det blev någon förändring? Verkligen. Vad snyggt du är. Det blir ju riktigt snyggt här. Där ser man ju skillnaden på kulören på väggen och taket. Ja, jättekul. Så jag tror det var bra att du bestämde att du ville ha vita tak och sen just snedtaket där. Mm. Ja, det är hur som helst. Stort tack. Ja, varsågod och tack för att du fick komma. Ja, tack för att du kom. Och vet du vad jag har tänkt? Jag tänkte så här när jag höll på greja här. När jag blir pensionär, då ska jag titta på det när du vinner massa medaljer. Ja, kommer titta det på tv. Truls. Ska jag försöka Så jag får skrika lite. Ja, exakt. Härligt. Ja, men vad bra hörru du. Snyggt. Då lämnar jag dig. Ja, tack så mycket. Tack. Hej då.